liksom letar efter någon eller så här, om man, det är någon som tittar och bara, men gud, alltså nu måste jag Margot. Alltså jag letar inte aktivt efter någon. Nej. Men alltså jag tror aldrig att det är dumt att ta en dejt. Nej. Alltså man vet ju aldrig vad som händer. Hur får man Margot på dejt? Jag kollar lite frågan på kameran. Ja, jag är ju blockad på Tinder. Är du blockad på Tinder? Ja, det är tydligen var det en massa folk som anmälde mig att det var ett fejkkonto. Så jag hade inte ens Tinder i 12 timmar. Nej. Så jag har ingen Tinder, så där kan man sluta leta. Nej. Och, du försökte bli så blockad. Jag är blockad av Tinder. Och jag försökte med den här happen också, men det var ju likadant där. Det gick det ännu fortare, tror jag. Nej. Så ja, jag vet inte hur man får mig på en dejt. Nej. Det är svårt. Ja. Internet har satt käppar i hjulet. Men, liksom en person för dig, ska den vara på något visst sätt? Eller liksom hur, vem klickar du med? Ja, men jag klickar ju med någon som har bra utstrålning, bra självförtroende, humor och som är väldigt trygg i sig själv. Mm. Så är du det? Så får du leta upp Margot på stan. Ja, hon skrämmer inte.